Konjunkturläget, då tittar man ju på hur företagen utnyttjar sin produktionskapacitet. Och där har vi en längre tid haft väldigt låga siffror än 33-34% som utnyttjar kapaciteten fullt ut. Och här är siffran till och med nu lite lägre än under första kvartalet. Så att konjunkturen har inte lyft heller under andra kvartalet.